Hi Thomas. Hi. Hi, Harding. Okay, can you hear me? Yes, I can hear you. Can you see me? Yes, I can hear you. I still don't know how to change the background in Zoom. And the camera in this laptop is in the bottom side of the screen, so it's well. Okay, hello everyone who has showed up. It's not that many people. Hello everyone who has showed up. It's so far at least not so many people. Today is advertised as a time for questions and discussion. We'll see how many students actually show up. But one of the things I wanted to do today is to introduce Hadi, who will be handling the assignments number 3, 4, and 5 in this course. You might want to say hello. Yes, hello everyone, I'm Hadi, and I will be responsible for the rest of the assignments. Yeah. we discussed with Thomas about some sessions that I will be take for any questions or discussions that you will have. So you will see it in the same schema. So maybe extra Zoom meetings or some of them that Thomas already booked. As you already know, so you can send to my email your assignments, and I will respond to you after the deadlines. So if you have already sent the assignments 3, 4, 5, please be patient and wait a little bit. That just after the deadline, I will correct and give you some feedbacks. Yeah, that's it. Okay, thanks. Okay, yeah. Then I leave you for this session. But okay. Yeah, we are in touch. Yeah, and maybe next week or. Yeah, absolutely. You can schedule whenever when you want to. Yeah, I've sent you an email yesterday, so we can discuss through email. Yeah. Okay. Yep. Okay. Bye. Thanks. Ja, det var alltså Hadi som ska ha hand om labb nummer 3, 4 och 5 som jag ska skicka in dem till honom. I övrigt så är det som vanligt frågestund, så om någon har några frågor så är de välkomna att ställa dem antingen via mikrofon eller i chatten. Så jag sitter här och väntar på eventuella frågor. En fråga som kom här är, kan man skriva null i en kolumn? Och ja, det går att göra. Null betyder ju att det saknas något värde, det är tomt i den kolumnen, i den rutan. Och det kan man då, antingen när man lägger in med insert så kan man lägga in ett nullvärde. Eller jag säger nullvärden, men egentligen så betyder ju null att det inte är något värde alls. Det kan man lägga in. Och sen när man tittar på tabellen så beror det på vilken databashanterare man har. Hur den gör, om den skriver ut null, om det är tomt eller om den lämnar tomt i rutan eller vad den gör för någonting. Kan man göra det också i en referensnyckelkolumn? Ja, det kan man göra. Så länge som man inte har angett att det inte får finnas nullvärden i kolumnen. Man kan skriva något null, då måste det stå ett värde i den kolumnen. Men referensnyckel, alltså ett referensattribut när det står foreign key, det är inget som hindrar att den är null. Till exempel att man har en kolumn ägare i tabellen bilar, så att varje bil har en ägare. Men om det är någon bil som inte har någon ägare, ja, då lämnar man tomt i den. Okej. Okay. Nästa fråga handlar om SQL injection. Alltså där man genom att skriva konstigt formulerade värden
kan få databasen och göra andra saker än man hade tänkt sig att den skulle göra, eller den som gjorde systemet hade tänkt sig att den skulle göra. Förebygger man det via SQL eller görs det via till exempel PHP? Till exempel om man bara tillåter vissa tecken att man lägger in dem. Och det finns ett antal sätt att göra att motverka SQL injection, och det bästa sättet är att inte bygga ihop sina SQL-frågor som textsträngar tillsammans med de värden som användaren matar in. Istället så finns det sätt att använda det man kallar för parametriserade frågor. Att man säger till exempel where namn är lika med frågetecken. Och sen det här namnet som matas in som man ska söka efter, det skickas i en variabel och ligger inte i själva SQL-frågan, i texten som utgör SQL-frågan. Det är det bästa sättet. Då finns det ingen risk för någon SQL injection. Sen finns det andra sätt där man försöker ta bort vissa tecken, till exempel enkelfnuttar får inte finnas med i namn och sånt. Det har ju nackdelen att dels är det väldigt svårt att få det där vattentätt så att man verkligen inte släpper igenom saker. Och om man inte tillåter enkelfnuttar i namn, ja, om man heter O'Hara med O och sen enkelfnutt då, så funkar det inte att skriva in sitt namn i databasen. Så det bästa sättet är parametriserade frågor. Okej. Okay. Ja, så kom det en fråga här. Kan man skriva lagrade procedurer i Mimer? Ja, det kan man göra. Man skriver create procedure och det finns även create function om proceduren ska returnera ett värde som man till exempel kan räkna ut kvadrater på saker eller vad det kan vara för någonting. Men ja, Mimer har sina har ett sätt att skriva lagrade procedurer som alltså lagras i själva databasen och sen kan köras antingen att databasen själv triggar och vill köra proceduren eller att man anropar den från en klient, ett klientprogram och explicit kör proceduren. Okej. Okay. Nästa fråga handlar om en inlämning. Det är några här som vill visa vad de gjort hittills. Vi kan väl vänta med det till efter den här allmänna frågestunden. Så, för att inte i onödan hjälpa alla andra onödigt mycket. Eller rättare sagt, för att inte beröva dem möjligheten att göra sin egen lösning och därigenom lära sig hur man gör. Så vi väntar lite till, säg klockan 11 då när vi kör. När jag tror vi slutar den här gemensamma genomgången. Okej. Okay. Klockan börjar närma sig 11 nu och jag tänkte att om det inte kommer några fler frågor så avslutar vi så småningom den här frågestunden. Okej, okay, tack för idag.